Ska vi ta en snus eller? Visst. Jag har faktiskt inte jag heller. Är det slut? Slut är det till. Ja. Nej, den fan tom. Har du snus eller? Nej, det är snart. Har du snus eller? Nej, den är fan tom. Har du snus eller? Absolut. Nej. Absolut. Hur menar du? Har du snus, eller? Nej, det är fan fel. Har du snus, eller? Nej, det är fan fel. Nej. Nej, jag får inte hemma. Det är helt slut. Shit. Hur ska vi göra? Fan, ring typ Nord när du kollar. Ja, bra idé. Ja, tjena. Vi har slut på snus. Och vi är liksom middle of nowhere. Kan ni komma hit med en snus? Tack. Kommer de, eller? Ja, vad sa du? Snacks. Där ser jag nu viktigt är att inte skräpa ner, så att släng era doser i papperskorgen. Men utöver den här häftiga videon så har vi också lite nyheter på vår YouTube-kanal. Ja, vi har alltså en tv-serie som heter Har du talang? Och där kan man följa oss när vi reser i det här härliga landet och träffar massa oupptäckta YouTube-talanger. Och glöm inte att följa oss på Instagram på harsnus.